Marcus, Ja. vi ska göra ett par nya grenrör till en supersportbil. Jajamensan. Ja, om du hjälper mig att få till det här så att det blir bättre än vad någon annan i Europa kan fixa. Kan du göra det? Jajamän. Idag ska vi sätta tänderna i den senaste 991 GT3 RS med partikelfilter. 521 hästar, 2020 års modell. Och idag ska vi mäta grundeffekten på en sån. Vi har inte gjort någonting med bilen. Den är helt ny i bilen. Vi ska sätta den i rulle hos PPF i Krylbo. Okej, så vad kan vi säga nu då, Andreas? Vad har vi för effekt i grund på den här nu då? Det är 448 på hjulet. 448 på hjulet. 428 nu. Ja. Hem och jobba. Ja. Det finns inget annat. Ser, de har ju liksom gjort plats för ventilerna i originalsystemet liksom. Man går igång på den här typen av hårdvara. Eftersom vi får bättre flöde i katalysatorerna så kommer ljudnivån gå upp i bilen. Och det kompletterar vi då med ett par dämpande ändrör längst bak som man kan skruva på när man åker på den där trackdayen. Och flaggvakten blir förbannad och bilen kanske låter lite på gränsen för mycket. Då har man åtminstone ett åtgärdspaket för att skruva på ett par dämpade ändrör. Vi plockade hem nya packningar, Porsche original, så vi visste hur cylinderutloppet ser ut ifrån topparna då. Vad har du gjort sen, Marcus? Ja, från den så har vi ju mätit upp dem och ritat upp en hårdbild på det hela. Ja. Därefter så, och nu när bilen har kommit så har vi ju säkerställt i passformen genom att köra ut en plastbit, en 3D-printa, en plastbit helt enkelt. Just det. Som vi senare tänker printa i metall då, i rostfritt. För om man tittar på originalet så är det ju, de tyska ingenjörerna ligger ju inte på latsidan. Nej. Det här är ju riktigt bra grejer alltså. High-tech. Så, men vi möter upp, vi 3D-printar övergången från oval till runt så vi får ett fint flöde. Det ligger ju trångt mot toppen så vi har förskjutit övergången så den ligger off-centrum då. Men om du kikar i här så ser du ju att det är ju ett rakt utlopp. Ja, precis. Vi går ju från ett elliptiskt cylinderutlopp till att vi vet att vi ska ha ett runt rör. Så vi vill ju gärna inte forma rörerna ovala som det här, för det är ju rätt så platt och ovalt här. Utan vi vill ju gå upp till ett fullt flöde så fort som möjligt. Just det. Ja. Och att vi har gjort den i plast det är ju bara för att det är ju en rätt så dyr process att printa dem i metall. Så vi vill ju ha verklig passform och banta ner materialen men ändå behålla styrkan så mycket som möjligt. Ja, och det är väl samma sak där, att ju tunnare gods vi kan ha utan att det slår sig så binder vi mindre med värme också. Absolut. Och det är väl inte för inte som Porsches flänsar är så tunna och fina. Det är vikt också. Vikt är bra. Till det då, när vi kommer färdigt med de bockade rören sen i nästa steg, då har jag sett att ni har förberett med en kollektor. Vi har laserskur i rör då, för att få rätt vinkel och ett bra inlopp i kollektorn. Och sen är det viktigt då att primärrörerna inte stör varandra då, så att du får alldeles som ett störningsfritt släpp efter kollektorn. Det ska gå in så mjukt och fint som möjligt. Ja. Sen är det väl tänkt att vi går på med en katt som har bättre flöde. Ja. Och sen möter upp mot original bakre som den är ju fulländad så att säga. Ja, det är inte så mycket att göra åt, utan vinningen har vi på den här lilla delen helt enkelt. Ja. Och det ska vi vara tydliga med. Det är ett projekt som är för trackdays då, de som vill åka på helgen när man har tid och vill ha lite extra roligt. Vi ska även hoppa upp med nya ändrör också. Just ja, fan, det ska vi göra också. Här har de ju krånglat till det. Ja, fan. Det här är ju hur krångligt, men hur fan gör du det? Det löser vi. Ja, en idé. Ja. Man får tänka sig plåt som modellerar, vet du. Det är bara masserar det tills det passar. Ja, det är det. Ja, så den här har du skannat av också nu då? Jajamän. Okej. Så den passar direkt på original ljuddämparen? Den passar direkt. Vi ska bara ha lite grövre fränare rör.
Så där, då har det gått några dagar och det vi har gjort nu är att vi gjorde först och främst en damm i 3D-printad plast. Så vi kunde ta fram en kaddad fläns mot cylinderutloppet på topparna på bilen. Från den, när vi kände att den funkade, så gör vi en likadan i skarpt läge i 3D-printad metall i rostfritt. Och varför? Jo, det är för att komma från den elliptiska formen till att komma till ett runt ämne så att man kan bygga de bockade rören sen så att vi får rätt flow i grenrören. Här är superspännande. Vi har tänkt oss så här att de korta primärrörerna som är gjort i givetvis rostfritt material från Porsche, de är otroligt vackra. Hur ska man kunna göra ett grenrör, ett eftermarknadsgrenrör som är bättre än det här, kan man undra. Vi har tänkt så här. Steg 1. 3D-printade flänsar i rostfritt. Vi vill ha längre primärrör än original. Och varför? Jo, det är för att minska risken för att du ska få störning mellan 1:an och 2:an och 3:ans cylinder. När cylindern släpper och evakuerar tummer, kan man säga. Då vill man ha lite längre primärrör för det kan öka effekten. Dessutom så har vi en kollektor som är en stjärnmönstrad kollektor invändigt här. Och den också stärker på att man minimerar risken för störning mellan cylindrarnas tumning. Till det sen så går vi vidare. Vi har plockat bort partikelfiltret som är helt tätt som ni ser. Och det är väldigt, väldigt högt mottryck i det här. Så ersätter vi det emot en racekatalysator som är av bättre flöde, metallisk och väldigt mycket ädelmetaller laddad på ytan för att klara Svensk Bilprovnings mätkrav. Och sen för att få det här framröret att passa mot original mittre ljuddämpare som vi kommer att återanvända, för det är viktigt. Originaldämparen är en free flow dämpare i sig med integrerad avgasventil. Så till det så sitter en svarvad jättestor fläns. Och då har vi kopierat den, kaddat av den, ritat av original. Och sen har vi svetsat in den här flänsen i det nya grenröret. Så att vi har perfekt passform emot den mittre ljuddämparen som sitter på bilen då. Och med det här sammantaget så har vi ett komplett grenrörskit för den nya GT3 RS generation 3 med partikelfilter. Ännu en positiv detalj i det hela, det är att vi har fått ner vikten något jämfört med originalpartikelfilter kontra det nya grenröret med racekatalysator. Det är så roligt när det blir så här många deltempo. Vad fan hade han det då? Det är ju så fränt. Här, det ligger ju här. Här är ju skitfränt. Ja, och sen som vanligt så vill vi försöka att kapsla värmen till avgaserna. Så vi forslar med värmen ut genom ändrörerna. Och för det då så tillverkar vi en värmeisolerande rostfri värmesköld. Och då har vi helt enkelt 3D-printat fram ett nytt verktyg då. Så vi skaddar av katalysatorns form. Jag går och hämtar en sån där. Det är skitsmart. Tintin! Har vi sån här e-glass som är lite mindre format? Eller ska jag... Ja. Fan, det är klockrent. Så utifrån den släta plåten så formpressar man den i verktyget. Och till den då så lägger man i en glasfibermatta som värmeisolerar och kapslar värmen med avgaserna så det följer med ut då. Och det här kan vi göra runt bockade rör eller flänsar eller vad som helst. Så det är ett sätt som vi jobbar på framförallt inom industrin där det är oerhört viktigt att bli av med värme. Så det är bra. Det är ju, vi ljuger inte ens, så det är perfekt. Utmaningen nu, det blir att bänka bilen efter vi har bytt också då. Så att då ska vi se skillnaden före och efter på rullande landsväg. Så nu väntar montering av grenrören på bilen och sen ska vi vidare upp till PPF i Krylbo. Skitbra, då har jag ett möte i Västerås och sen ska vi bjuda personalen på semlor i Eskilstuna.
Örn. Jag älskar det här!